Polisen inledde tidigt på torsdagsmorgonen en insats i det pro-palestinska tältlägret i Lundagård i centrala Lund. Deras mål är att förflytta demonstranterna från platsen. Där har de tältat och haft en otillåten sammankomst sedan den 16 maj, men nu måste de flytta på sig. De hade till klockan 06.30 på sig, efter det ingrep polisen och började tvångsförflytta personer. Polisen har sagt att de måste lämna området i god tid innan doktorspromotionen på fredag. Ett evenemang som har haft polistillstånd i flera månader. Ingen har frihetsberövats i nuläget enligt polisen.